Ja. Ja. Så det lovar att vara en cigarr kanske? Ja, tack gärna, tack gärna. Idag är de hela. Jaha. Ja. Ett ögonblick, ett ögonblick. Aj, fan. Ursäkta. Ja, det känner verkligen på för en filmstjärna som är van att flyga och fraktas omkring på såna här tvättbrädor till vägar. Åh, Stiller. Han har aldrig varit särskilt bra på att köra bil. Ja, jag kanske får lov att presentera mig. Det är jag som är hotellets direktör. Heinz var namnet. Nej, och jag heter Gordon. Ett tråkigt namn, men innan vart? Nej, jag är på K. Ja, det är så. Och jag heter Helga. Jag bor här för tillfället. Och tänk att få bo på samma hotell som Tuttanberg. Ja, jag har ett litet framträdande på torget imorgon också. Då kanske det var en chans att få se mig agera. Och ja, vad trevligt det skulle vara. Och jag heter Simon och jag är kabarisångerska. Nej, men Simon på kabarisångerska, det är ändå in i bägge samma bransch då, så att säga. Ja. Samma bransch? Det var allt många år sedan jag stod på en snaskig nattklubb och sjöng såna där tarvliga kabarigåtar. Nej, nu är det jag faktiskt eftersökt av all världens filmproducenter. Så kabarisångerska och filmstjärna kan man knappast kalla för att vara samma bransch. Jag håller här Stiller på med någon film just tillfället. Ja, men givetvis, givetvis. Och vad handlar det om? Ja, det förstår jag. Handlar om en engelsk gangster som styr hela andra världen från sitt kontor i Sal. Jag och Skottland Yard, de står som vanligt maktlösa, så de skickar efter en tysk kriminalkommissarie från Tyskland. Ja, vad är det ifrån? Ja, just ja. Han heter i alla fall Hans Mercue efter ett cigarettmärke som hans lilla pappa rökte. Nåväl, denne Mercue kommer till London, förstår ni, och blir dödligt förälskad i denna Rosenfrosa Hall som spelas av Tuttanberg i egen hög person. Rosenfrosa Hall, förstår ni, hon är blomsterflicka och gömmer sig i fruktaffär. Varför det? Ja, därför att hon egentligen var en engelsk hertiginna som hade rymt hemifrån. Ja, men varför hade hon rymt? Ja, det var en miljonär som ville gifta sig med henne, men det ville inte hon. Var hon dum i huvudet? Nej, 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 inte alls. Men du förstår, hon vet inte hur mycket en miljon är. Nej, hon har suttit i kloster hela sin ungdom och bara räknat kulor. Ja, men hur kommer gangstern in i bilden? Ja, han är lejd av miljonären för att kidnappa flickan. Åh, men hur slutar det? Oh, hemskt. Fruktansvärt! Du förstår, gangsten, flickan och miljonären lyckas spåra upp den här gangsten och jaga honom runt hela London, upp på taket på Buckingham Palace, ner i tunnelbanan där de torturerar honom. Men gangsten här ger sig inte, utan han släpar sig vidare genom hela Hyde Park och det hela slutar med ett blodrypande slagsmål på toppen av Big Bang. Och gangsten faller stendigt ner på Piccadilly Circus. Åh, vad det låter spännande. Med musikfilm om livet i London, Rosenfrosa Hall med Tuttanberg i huvudrollen. Premiär 24 september på din biograf. Von Gansen, die Blumen in Soho. Von Gansen, die Rosen on View. Of all the flower we see on display, the rose I la best to see you. Rosy, my rosy, ish, libet ish, will, so will. Imponerande, mycket imponerande, bäst här Stiller. Ja, mitt namn är Parker, jag säljer en kex. Ja, där ser man. Alla kan väl inte tillhöra den höga gräddan, utan somliga de måste vispa till den och några får nöjt att äta det. Ja, men nu får det väl vara sluttramsat. Mina fötter, de ömmar. Och jag behöver ett barn. Ja, just det. Se till att visa mig rummet. Ja, visst. Går de då? Vi här.